Korsning, korsning. Jag tycker vi tar ett exempel på hur vi kan göra BEM också. Block element modifier. Så vi tar och hoppar in i sidan. Eller rättare sagt vi tar och skapar en sida. Och vi ska då använda BEM i det här fallet. Så vi tar ut ordet dokument mot BEM. Okej, okej. Så i BEM så tänker jag hela tiden Block Element Modifier. Så jag börjar med att göra en kolumn. Det jag vill åstadkomma i slutändan är ett kard och det är mitt kard som då ska, ska då helt enkelt eh, dyka upp här. Jag kallar mitt kard för kolumn. Jag skulle naturligtvis kunna använt ett eh, så kallat bra namn också. Men eh, låt oss säga att det är en kolumn. Okej. Okay, okay. eh, min bild. Eh, place Placekitten. Placekitten.com 200. 200 vill jag minnas att man skrev för den där. En katt får bli den där. Okej. Okay, Bara okay. ta och spara och kolla så att jag skrev rätt url. Ja, Jajamensan nu gjorde jag. Kors. Så nu ska vi se här. Min bild om vi börjar där ska ju ha som så mycket annat en klass på sig. Bilden ska ha en source till att börja med. Okej, vi tar klassen som vi ska ha för bilden. Och sedan ska vi ha en rubrik under. Och även den här rubriken ska ha en klass. Jag tänker mig att under det ska vi ha en... Text och eh, den texten ska vi ha en klass på. Efter texten så vill jag ha, låt oss säga att jag vill ha två stycken knappar. En cancel-knapp och en eh, okej-knapp okay liksom. Så kolumn knappar skulle jag ha under där. Okej, vi tar och fyller på här lite grann. h 2 som finns under där. Nu tänker jag hela tiden, eller vi kan väl börja med bilden. Jag tänker mig Block Element Modifier. Så om blocket heter kolumn och jag vill styra bilden så borde det vara kolumn understräck understräck bild. Jag har en rubrik här och den borde ju vara kolumn understräck rubrik. Därefter har vi ett textfält. Låt oss kalla det kolumn under där text. Sådär. Nu har vi då fixat till lite saker som har med det där att göra. Jag kan väl ta och lägga på lite text där också. Rubriken har vi där uppe. Och sen så vill jag ha en liten wall of text här så vi drar till med 40 stycken Lori Mipsum-ord. Okej, okay, jag vill ha två stycken knappar. Så Båda två ska vara buttons. Jag vill ha två stycken buttons. Och button ska precis som alltid annars ha en knapp. Kolumnknappar med två understreck heter de här. Eller vi kallar den för kolumn förresten. För det är ju knapp som omgärdas av det här. Så. Första button. Vi kan väl ta och göra en copy på den här. När vi ändå håller på. Först ska det vara en cancel-knapp och sen ska det vara en submit-knapp. Så. Vilka klasser vill vi då ha på dessa knappar? Vi tänker oss block element modifier. Så kolumn heter ju mitt block. Kolumn knapp heter min element. Och jag vill ha en modifier som är Cancel och en modifier som är submit. Så på den första knappen, streck, streck cancel. Och på den andra knappen, samma namn, streck, streck submit. Så det vi har gjort här då är någonting som faktiskt kan följa BEM-standarden ganska bra. Vi har en kolumn och i kolumn så är kolumnen vårat block. I kolumn så har vi då elementen bild, rubrik, text och knapp. Under knapp så har vi dessutom Modifiers på en cancel modifier och en submit modifier. Jag ser att det är Modifiers på grund av att det är två streck före och jag ser att det här är ett element på grund av att vi har två understreck före. Vi kan väl ta och kika på webbsidan som den ser ut just nu. Strålande! Dags att stila upp lite här tycker jag. Så vi hoppar till stilmallen. Jag har lagt i fonten där så det slipper se mig skriva fel. Och vi börjar med att vi ska ha en kolumn. Kolumnen, låt oss säga att vi vill ha en bredd på kolumnen på 300 pixlar. Jag vill ha en border på den här. en thin solid, och grej som ska vara en border runt den där. Jag vill ha lite m, lite margin på den där. Två rems blir bra med marginal. Och så ska texten vara till det center. Så textalign center på den där. Det var min kolumn. Hur ser det ut nu? Så där, där fick vi en border och vi fick lite marginaler. Strålande. Vi tar väl och kikar på våran bild också. Den har ju namnet kolumn understreck understreck bild. För den vill vi ha lite stilsaker. Jag kan kopiera upp här. Det var fler saker som vi ville ha på. Vi ville ha kolumn bild, kolumn rubrik. Kolumnrubrik, jag vill ha på... hade vi mer? Jag får tänka efter lite grann. Eh, kolumn, vi hade en text där också. Vi kan väl börja med de där tre. Okej, okay, okej, okay. för bilden, vad ska då gälla för bilden? Låt oss säga att jag vill ha en bild som är 130 pixlar bred och en höjd även den på 130 pixlar. Så att vi får en fyrkantig bild i slutändan. Jag vill ha lite border på den här också. Border, thin, solid och kan väl ta lite djupare blå på den här. Så, nu har vi fixat till min bild. Därefter så hade vi en kolumn med text och eh, texten låg ju faktiskt här. Vi tar får lite ordning på det här. Så där så kommer kolumntexten därefter. Eller vänta lite nu, det var ju rubriken först. Vi flyttar upp den där igen. Så, kolumnrubriken Okej, okay, vad ska då gälla för rubriken? <här> Låt oss säga att vi drar på en font size som är lite större. Font size på, vad hade vi? Vi hade 1,1 rem från början. Låt oss säga 1,7 rem i fontstorlek på den där. Eh, vidare så vill vi ha lite margin på toppen. Jag säger att margin, top på, margin på toppen får vara en rem stor. Det låter säga att vi nöjer oss där. Sen hade vi lite text också. Jag skulle kunna säga att jag vill ha en annan fontstorlek. Låt oss säga med 1,3. Eller ja, 1,3 rems i fontstorlek på det där. Så. <t> Vad har vi kvar? Vi kör för load och jajamensan. Där fick vi in en liten tunn blå ram runt det där också. Alla exempel kanske inte är för att det ska bli så vackert utan snarare bra förklarat snarare. okej, knapparna vill jag ge mig på nu. Så kolumn och knapp. Knapp är ju den som ligger runt alla knappar. Om vi kikar här så har vi en kolumnknapp. Den behöver vi stila upp och sedan så har vi två stycken modifiers på det där också som även de behöver stilas upp. Jag tänker mig att vi gör det här lite snabbt och smidigt. Låt oss säga att vi vill dra till med lite padding bara runt mina knappar och sedan mina knappar. Vad har vi dig? Där har vi knappen som ska vara för eh, cancel vill jag minnas att jag kallade den ena. Bara kolla så att jag har rätt. Cancel och Submit heter de. sen Så jag vill bara ha lite bakgrundsfärg på den här. Låt oss säga att cancel-knappen ska vara röd och jag vill ha en eh, kolumn knapp Submit och eh, Submit-knappen får vara grön. Eh, bara lite exempel på det hela så att vi kan se hur vi jobbar helt enkelt med det här med, med BEM-modellen. Så vi hoppar till sidan och kikar en reload senare. Kanske inte blev så vackert men vi fick i alla fall gjort det här med hjälp av BEM. Och om vi tittar på html koden så ser jag väldigt tydligt att det är just BEM som har använts här på grund av att vi har de här dubbla understräckorna mellan block och element. Och vi har de här dubbla sträckorna mellan elementet och modifiern. I det här fallet så hade vi ett block som heter kolumn. I blocket har vi några stycken saker, några stycken element. Elementen som vi har här i är bild, rubrik, text och lite knappar. Därefter så har vi då sett att på knapparna så finns det då en liten modifier som ändrar färgen på knappen. I CSS-filen så kan vi även här få väldigt bra ordning på saker och ting. Det är lite det som utmärker det här med BEM. Och allting som vi behövde stila upp vad det gäller de här knapparna är det som skiljer knapparna åt. Och i det här fallet är det ju färgen som vi vill ha. Cancel i en färg och Submit i en färg. Så på det här sättet så kan vi då använda BEM för att få ordning och reda på våran sida. Tack så mycket.